Lugna favoskiter. Ja, välkommen till studion. Och idag så ska vi köra en väldigt lugn och harmonisk låt. Det tror jag ni alla vill lyssna på. Så här kommer den här nya låten som jag pratar om. Ja just det, jag höll på att glömma. Vi måste ju ha ett litet reklamklipp först här emellan. Så här kommer dagens reklam. Välkommen till Bengans HBAB. Vi säljer sprit, smuggelsprit och hembränd sprit. Dagens erbjudande är 10 liter alkohol för bara 59 kronor. Välkommen! Välkommen tillbaka till studion. Nu kommer våra lugna och fina harmoniska låt. Favoskiter. Det var mycket mer och svivo